se hur alla vill kunna bygga likadant som Clemens, för han är ju i extas. Ja, när Clemens spelar Tower Defense, ja då blir ju allt kalas. Clemens, ja han designar mentalt. För när Clemens spelar Tower Defense, då står hela världen still. Ja, när Clemens spelar Tower Defense kan man se hur alla vill kunna bygga likadant som Clemens, för han är ju i extas. Ja, när Clemens spelar Tower Defense, ja då blir ju allt kalas. Kalas!